Pearl Harbor. En japansk dokumentärfilm. Ja, om fjärilar. Vi ska fortsätta med samlare nu, men vi ska be oss till Västerås. Dan Evertsson ska ta oss med på en nostalgitripp i den digitala världen. Ja, du hör bara musiken. Vad känner du? Nej, men vad jag känner, det är liksom nostalgi till 100%. Med de gamla dataspelen tar sig Dan Evertsson tillbaka in i 80-talet. Han har samlat på sig runt 1000 spel och spelkonsoler. Och en klar favorit är Manic Miner och uppföljaren Jet Set Willy som han lagt många timmar på. Nästan varje dag då man är hemma liksom. Antingen att gå förbi som står och tittar på det där liksom. Eller så söker man på internet lite grann, så att det är liksom nästan varje dag faktiskt. Under hur lång tidsperiod skulle du säga? Ja, det sträcker nog sig 25-30 år. Lite galet, eller? Ja, men alla har väl sina fetischer, höll jag på att säga. Så att, nej, men för mig är det helt... Nej, man är liksom förälskad i den här figuren. Det är han som ni ser där också förresten. Han har samlat sedan början av 2000-talet, men spelarna har varit med honom mycket längre än så. Jet Set Willy har han till exempel spelat tusentals gånger. Man har inte klarat det ofta själva, för att själva originalet när det kom ut, det var så bugget själva spelet. Så det gick inte spela färdigt. Så då fick man hämta ner, eller ja, inte på den tiden, men man fick skriva in, oj. Jag dog. Har du spelat bort timmar i ditt liv skulle du säga, eller? Nej. Det är väl ett, ska man säga, ställe. Oj, nu är jag så inne i spelet. Har du spelat bort timmar i ditt liv, var det jag frågar? Ja, det verkar så. Men har du gjort det? Ser du det som så? Nej, tokade. Man har ju så roligt. Det, liksom, det är ju minnen man får tillbaka. Så det, ja. Idag bor han själv i en tvåa, fullkomligt överlämnad med spel. Och skulle någon vilja flytta hit så är det bara att gilla läget. Om man skulle vara ihop med någon så måste jag absolut också kunna tycka om det här, ska jag tro. Ska jag bara spela och samlande och sånt där. Om du blev jättekär och du fick ett ultimatum, mig eller alla spel, eller så ska spelen ska ut eller så försvinner jag. Nej, det är liksom, det är spelen är kvar. De ligger så nära hjärtat. Speciellt samlingen med Manic Miner och sånt där. Det har man hållit på med så länge och svårt att få tag i vissa titlar. Den dagen du tröttnar, vad gör du av allt? Den dagen kommer aldrig. Alltså jag vet det liksom. Det är... Så är det. TV-spel var det som gällde där, men det handlar om datorer för dig, eller hur Rune? Så är det. Lite sammankopplat kanske med TV-spel? Ja, det anknyter ju lite grann. Det gör ju det. Mm. Varför samlar du på datorer? Ja, det är kul med tekniska gamla saker. Och datorer är ju tacksamt. Det blir fort museiföremål. Ja, det blir ju det. De blir fort. Vad ska vi titta på lite grann vad du har här för någonting? Ja. Jag tycker att det är jättekul. Den här till exempel. Osborne 1. En av de första riktigt bärbara datorerna. Det här är en laptop kan man säga. Man slår ihop den så här och bär den som en stor symaskin. Så gör man, ja. När sa du, när kom den här? Den där kom runt 1980. Okej, okay, ja. Och här den här lilla skärmen. Och den fina skärmen där på 2-3 tum eller vad den kan vara. Häftigt, vart har du fått den här ifrån då? Den har jag fått av en vänlig människa som har donerat den till mitt museum. Är det många som hör av sig till dig? Ja, det är ganska många som hör av sig och vill skänka datorer. Hur tänker du då när du får förslag på att få en dator? Ja, jag vill ju ha klassiska datorer så att säga, som är en milstolpe i datorhistorien. Så att, jag väljer att vraka lite grann. Det är liksom inte så att man bara kan åka hem till dig och dumpa av sin gamla dator? Så funkar det inte? Nej, men man kan gärna höra av sig om man har någon gammal fin dator så kanske en platsar i samlingen. Och se om det är någonting som du gillar. Mm. Vad har vi här då? Det där är en Sinclair ZX80. Det är många datoramatörer, de börjar nog att knappa på den där som första dator. Den kom också runt 1980. Okej. Okay.
Och så den här härliga. Den här Commodore 64 då, det är faktiskt världens mest sålda dator alla kategorier. Ja, det är väl någonting vi känner igen. Den har nästan alla haft och spelat spel på och knappat på någon gång i tiden. Eller hur? Bruno och Bärsa tangentbord däremot, det har vi inte så mycket av nu för tiden. Nej, färgerna är inte så där jättetrendiga idag. Eller och vad är det här då? Det här, det här är en gammal fin dator. Den här kommer från 1975. Oj. Det är faktiskt en av de allra första hemdatorerna som såg dagens ljus. Aha. Så att den är riktigt gammal och jag tycker den är jättesnygg. Vågar man knappa på den eller har man sönder något då? Nej, eller? Det är såna här fina knappar. 70-tals design. Riktigt schysst. Riktigt tjusig. Hör du, de här datorerna, är de värda någonting? För mig är de ju värda, men i pengar, nej. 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 Varför är du så fascinerad av dem då? Ja, det är ju kul att ha varit med från början, från datorns födelse nästan. Det har ju gått så fort det här med datorns utveckling. Det är så överblickbart på något sätt tycker jag ändå. Ja. För jag menar, den här känns ju som att den är 100 år gammal, men det är den inte. Nej, den är ju inte det. Den är bara 25 år eller så. Ja, men du pratar om ditt museum. Kan du berätta mer om det? Ja, museumet finns egentligen bara på nätet, på pcmuseum.com. Mm. Så att där kan man gå in och titta på mina datorer. Så att de finns inte utställda egentligen, utan de finns undanstuade. Mm. Men på pc-museum.com kan man titta på dem. Där kan man se. Men det blir allt vanligare, va, att samlare lägger ut sina objekt på nätet som man kan kolla. Ja, visst är det så. Man når ju en ganska stor publik på internet. Faktiskt. Ja, det är väl häftigt att man kan ha ett museum som är tillgängligt för alla där. Ja, och så gör det att människor hör av sig ibland om man får lite fina donationer till museet. Mm. Häftigt. Vad har du för favorit då? Vilken är ditt bästa objekt? Ja, jag gillar ju den här ABC-80 som är en svensk kultdator då. Tillverkad av Luxor i Motala. Mm-hmm. Och det är också en sån där dator som många har börjat sina första steg på och knappa på. Mm. Den kom 78-79 någonting. Också de här härliga färgerna, bärs, brunt och orange. Liksom. Perfekt. Mm, eller hur? Mm. Du, får du plats med alla datorer hemma? Det blir trångt alltså, så att av utrymmesskäl så är jag lite kräsen när jag tar emot datorer, för att det är skrymmande. Men det är kanske bra att du får ha ett visst sållningssystem. Ja, det är bra att ha begränsat utrymme, annars så skulle det svälla. Det blir alldeles för stort. Mm. Det här är ju spännande, för du samlar ju på någonting som inte har en så lång historia. Vad tror du att framtidens museiföremål blir? Ja, det kan ju bli just såna här tekniska saker, just för att teknikutvecklingen går så fort. Så att man måste på något vis bevara det och spara de här första stegen. Mm. Annars försvinner det bara. Häftigt. Framtidens museiföremål alltså, som vi står här med. Så är det. Mm, så är det. Tack så mycket, Rune. Ja, hörni, vårt område är fullt av spännande samlare, hörni. Jag ska påminna er innan vi går vidare om att ni kan vinna Birgits bok. Dataspelsvärlden, så är det en hel evighet. Och det ska vi få se nu. Och du hör ju bara musiken. Vad känner du? Nej, men vad jag känner, det är liksom nostalgi till 100%. Med de gamla dataspelen tar sig Dan Evertsson tillbaka in i 80-talet. Han har samlat på sig runt 1000 spel och spelkonsoler. Och en klar favorit är Manic Miner och uppföljaren Jet Set Willy som han lagt många timmar på. Nästan varje dag då man är hemma. Liksom. Antingen att gå förbi och sen stå och titta på det där. Liksom, lite grann. Eller så söker man på internet lite grann, så att det är liksom nästan varje dag faktiskt. Han har samlat sedan början av 2000-talet, men spelarna har varit med honom mycket längre än så. Har du spelat bort timmar i ditt liv, skulle du säga, eller? Nej, det är väl ett, ska man säga, ställe. Oj, nu är jag inne i spelet. Har du spelat bort timmar i ditt liv, var det jag frågar? Ja, det verkar så. Men har du gjort det? Ser du det som så? Nej, tok eller. Man har ju så roligt. Det, liksom. Det är minnen man får tillbaka. Så det, ja. Idag bor han själv i en tvåa, fullkomligt överlamrad med spel. Och skulle någon vilja flytta hit så är det bara att gilla läget. Om man skulle vara ihop med någon så måste jag absolut också kunna tycka om det här, ska jag tro. Ska jag bara spela och samlande och sånt där.
om du blev jättekär och du fick ett ultimatum, mig eller alla spel, eller så ska spelen ska ut eller så försvinner jag. Nej, det är liksom, det är spelen är kvar. De ligger så nära hjärtat. Speciellt samlingen med Manic Miner och sånt där. Det har man hållit på med så länge. Svårt att få tag i vissa titlar. Den dagen du tröttnar, vad gör du av allt? Den dagen kommer aldrig. Alltså jag vet det liksom. Det är... Så är det.